Nu står jag här i Italien framför Roms egna Friends Arena Colosseum. Tydligen så är de jättestolta över det här, men ni ser ju själva, det kommer ju falla ihop när som helst. Lite synd. Jag är här för att ta itu med mysteriet. Vad var det egentligen som hände den där ödesdigra natten i maj? Det här är Uppdrag granskning, Eurovision edition, style. Hello there! I'm here to ask you some questions about Sweden. Sweden? Yeah. Why do you hate us so much? I don't know. Hello? No, it's not that. Do you watch Eurovision? Do you know the song Euphoria? No. Why didn't Italy give us any votes? I have no idea. Did you vote for her in Eurovision? No. Do you like Loreen? No. Do you know any Swedish songs? No. Får ni ingen här hur bra det här är? Det var för fan Eurovision! Nej, som ni märker så vill inte italienarna prata om det här. Det verkar vara hemskt infekterat. Så vi får vända oss till den svenska ambassaden och Erika Ferrer för lite girl-to-girl talk. Men du, vad hände egentligen? Är det verkligen så stor skillnad på italiensk och svensk kultur? Musikkultur är det. Det tycker jag. Den italienska kulturen, musikkulturen är lite mindre modern än den svenska. Men har det här haft några diplomatiska konsekvenser? Att inte Italien röstade på Sverige? Ja. Nej, det var det inte. Men det har varit lite tuffa månader nu på ambassaden sedan den här mörka kvällen. Ja, det känns lite svårt för oss. Ja, du ser lite trött ut. Är du under hot? Nej, inte för närvarande. Vi gör så här. Om du vet någonting som du inte får säga till oss, blinka två gånger. Ambassaden tiger som muren. Jag får helt enkelt gräva lite djupare. Men okej, nytt spår. Kan det vara att problemet ligger hos Loreen själv? Att hon är lite för mycket mörker och allt vad det är. Italienarna verkar ju gilla lite mer chin chin. Do you know who this is? No. No. Do you know who this is? Jag ser inte hos goda. Ja, lite småkänd är man i Italien. Do you know who this is? I don't know. Do you know who this is? Yes. Victoria Silvstedt. Do you know who this is? Yes. Ja, ni hör ju. De italienarna älskar är tydligen vackra svenskar med långt blont hår. Victoria Silvstedt, Anita Ekberg, Thomas Gesson. Kanske borde Loreen ha tänkt på det. Men nu var det ju inte så här, så nu har jag hittat den verkliga boven i dramat. Mannen som delade ut Italiens röster, Ivan Bacchi. Urcharmig, svärmorsdröm, men lite förvirrad. Här exempelvis så ska han med lite finess då peka mot den animerade poängtavlan. Han har alltså 50% chans att peka rätt. Ja, men det var nära. Ivan Bacchi. Welcome back in Rome, Gina. Thank you. So, what happened? Why didn't you give Sweden any points? Perdonami, Gina. It was a big mistake, I think. I'm so sorry about that. And I think that everyone in Italy is feeling the same. Aw, gullig, Ivan. I wish I could do it again. Well, Ivan, this is your lucky day. Hi, Baku. I'm Ivan. Italy voted like this. But first, let me thanks for the fantastic and amazing... Queen of Poor, for goodness sake. No. Okay. 8 points go to Germany. 10 points go to Russia. 12 points go to Albania. And finally, we give our 13 points to Sweden. Great job, Ivan. Here you go. You have 2 tickets to the second chance in Karlstad.